Mannen, alltså ni skulle ha bråkat surt, mannen gör en live nu. Kom igen, ta det lugnt. Grabbar, vi kör. Play one, kör. Vem är inne i min live, skriver. Tack för att gå in i liven. Grabbar, vi går in i Playground Field. Jag ska få se mina skills. Lid mina. Vänta, låt mig få se kommentarer. Oh my god, vad? Vad vill du in i mitt film? Det här är sista. Va? Det är vad mycket lite fint. Kan byta team, okej. Jag måste ta för. Glöm bort det. Jag kommer ta det här nu. Men vi får sluta på team 2. Vad gör du här? Du slutar fråga mig. Vad fan är du där? Pappa kan veta det. Holy. I'm a guy. Mm.
Alltså det där kan vara hoppet någonsin. Fan ser man det? Nej, försök inte. Dexter, kan du skjuta så direkt? Vad fan kan inte bli? Jag tog snart här också. Ja, men det där killen, jag var nära att ta. Aldrig. Det där var springen. Oh shit. Nej, vem är inne i mitt rum, skriver? Vad ska jag göra? Det där med neger, det kommer jag aldrig glömma. Men fan kan man ha rocket launcher? Varför hittar jag inte bra loot? Fråga Sam, inte mig. Sam blockade, dude. Oh my god, det är alltid bra. Jag vet inte vad jag ska göra. Så jag vet inte, jag ska ta bort båten. Alltså jag vet inte liksom, alltså jag har inte... Jag vet inte. Du får fråga Dexter. Vadå fråga Dexter? Jag menar du ska fråga Sam. Jag är inte vän till Sam, säger du. Bad. Du vad fan? Jag är död. Fråga sen. Jag ska inte göra om. Dexter, du får säga det på riktigt. Har din account blivit bannad på riktigt? Om du säger att du ljuger, det kommer aldrig vara din vän. Man tar frågan. Men om du ljuger allvarligt, jag kommer... Du får säga om din account är på riktigt bannad, så jag kan veta först.
Mannen, oh my god. Men mannen, vet du det? Gör video på det. Gör video på det. Så på kameran med iPaden. Och sen gå i PlayStation, kolla och sen skicka så jag ska kolla. Du måste kolla. Eller med det. Så får man med kameran. Bara gör det där som jag sa. Hämta din iPad, eller vad fan. Sätt på det på YouTube, jag ska kolla. Alltså alla kan titta och göra det, alltså det är YouTube. Samma sak till mig, om han allvarligt ljuger, jag tror det var aldrig alltså. Men om han inte ljuger, kanske vi kan vara hans vän då. Ja, nej vadå kanske, men han sa i alla fall, tänk om han ljuger. Men jag kan kanske inte bli förbannad. Så vi måste veta. Du kan inte bara göra sådär. Sam har inte sagt att det kan gå dig, men han sa att kanske att det ljuger. Vi måste veta att det är klart. Okej då, sätt på Twitter. Okej, bara sätt på det. Skicka till mig Twitter. Alltså, går det? Vi gör det, jag väntar. Holy, den här killen pushade mig bara för att prova. Och där, holy. I'm a normie. Du är gratis kills, bro. Abus igen, gärna. Det där var inte bra. Jag går in nu. Abus igen, I'm speaking. Abus igen. Det har tagit lång tid, jag vet inte. I'm listening, I'm speaking, I'm listening, yeah, yeah, yeah. Okay, over. Push it. Push it. Så du borde skicka. Oh, get out of way. Get out of way. Guys, I try to see me. Kolla. Jag fick se det. Ska vi kolla. Hallå? Hallå?
Account. Hello? Nasri? Hello? Profanente. Alltså fett ljug. Du ljuger så mycket. Det där är inte ens din account. 100%. Oh my god, vad var det där? Alltså Dexter, det där är fel. Visa din riktiga kall. Visa din riktiga kall. Oh, hallå. Dexter, han är inne i min lab. Han har blivit bannad på sina kall. Han gör inte mycket för det. Jo, man är... Ah! Det tror han ljuger. Det är man är bråken, jag vet inte. Han blev bannad och han ljuger. Han visar inte sin riktiga kall. Han visar bara sina fejkar. Vadå, jag känner bara solo. Alltså, jag ska skicka det där till Dexter. Jag för. Va? Jo, jag vet, men fan vet du hur exakt det jag kan göra det. Nej. Ja, alltså jag kan ju äga det, så jag har mitt people och allt. Men alltså ingenting, vänta. Men är en app, säg bara, är en app.
swish, vänta. Varför ren är du? Jag vill inte köra henne. Nej, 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 jag vill inte köra henne. Jag vill inte slösa, för gissa hur mycket jag har. 282. Den är ready. Men vi kör, men alla. Nej, nej, men vänta, vänta, kör bara några. Men det, men kan vi köra på några du, för de måste uppvärma. Men hur mycket poäng har du? Hur mycket poäng har du? Hur mycket poäng har du? Du bor på 200, mannen! Jag har 280! Men du, jag vill inte pusha! Eller okej då, du får bestämma. Vadå? Men vad var det du öppnade? Det här är sista weekend! Voila, vadå? Jag måste hinna det. Vadå? Det är sista weekend, jag måste köra kuppen, mannen. Kom igen, jag är inte så förlorad. Kom igen, Abdi. Jag ska få. Jag ska få 50. Piss, jag kommer landa lootlek. Eddie, jag kommer sluta streamen faktiskt. Så jag kan fokusera och inte så här kolla på.